Jag tänkte jag skulle försöka förklara mig själv för mig själv, så jag till slut förstår mig själv. Att jag drömmer om en fritid, lite viltid. Att leva som de andra, har ett fint liv, men jaga någonting som jag aldrig får tag på. Drömmar från min barn och var precis samma sak då, samma sak som nu, men lite mer diffust. Går in i väggen efter dagens slut. Läst på mig själv, men jag älskar mitt liv. Känner hur jag slåss, hur jag kämpar för tid. Kärleken är blind, men du ser allt för mycket. Helt klart, nu så pallar du med trycket. Det är sånt som jag pär på, och det tär så. Så, fuck, fuck, att det är så. Jobbar varje dag och hela nätterna på. Det jag fått diagnos, lätt ADHD. Jag fått lite svar, så nu bättrar jag på det. Och bygger upp ett liv där jag verkar förstå. Jag låter aldrig sinnena vila. De möter livet öppna och sen sila. Jag kan känna med ett finger hur vinden vänder. Jag sa, kraften vi aldrig känner. Jag låter aldrig sinnena vila. De möter livet öppna och sen sila. Jag kan känna med ett finger. Känns som jag aldrig får något gjort i min vardag. Att komma till skott, det tar ett bra tag. Rastlös, kreativ, skev, jävla självbild. Hett temperament kan lätt vara eldig. Impulsiv för ingenting blir stabilt. Större krav varje dag, samma slit. Känns som ett beroende, försöker vara vit. Har en hård disciplin varje dag, samma skit. Men det är mitt eget fel, för jag är fast i det. Försöker slappna av och bara glida med. Men som en virvelben, det är alltid något nytt på G. Ständigt nervös, jag filar på det. Så årstider kommer och årstider går. Snart gått ett år och mitt mönster består. Klättrar på väggarna precis som igår. Men skillnaden idag att jag tror jag förstår. För jag låter aldrig sinnena vila. De möter livet öppna och sen sila. Jag kan känna med ett finger hur vinden vänder. Jag sa, kraften vi aldrig känner. Jag låter aldrig sinnena vila. De möter livet öppna och sen sila. Jag kan känna med ett finger hur vinden vänder. Kraften vi aldrig känner. Samtidigt från resten av kosmos flödar energi rakt emot oss. Och runt omkring finns krafter vi aldrig känner. Hur tacklar man det här när man får svart på vitt? Jag är bokstavsbarn, de har aldrig sagt ett shit. Så jag öppnar mina sinnen nu för alla sorters intryck. Men rädslan och stressen, det finns där, det är inbyggt. Kan aldrig släppa taget, min identitet sitter fast i rutiner som en kraftig magnet. Känner av allting i min närhet, för jag känner vibrationer i min värld. Negativ kan ta risker på måfå. Om allt dras här, då får det bara gå så. Låg tolerans kan bli deprimerad. Men jag vägrar medicin, för jag vill vara fokuserad. Jag kan känna med ett finger hur vinden vänder. Det är krafter vi aldrig känner. Jag låter aldrig sinnena vila.